Peter Samuelsson, 3-målsskytt hemma mot IK Brage. Till att börja med, berätta om målen. Första är ett fint inlägg av Tobias Solberg. Andra är De Bruyne som kommer runt jättefint och slår en diagonalt över. Och sen så Järnby gör en fantastisk chip på bröstet på mig, så det är bara att lägga in den borta. Så man kan ju inte önska så mycket mer. När man går på semester, man gör 3 mål matchen innan. Det känns otroligt bra och laget spelar otroligt fin fotboll. Och även om det är klart att man är lycklig för 3 mål, man är ju lika glad för alla andra som är mål i lag och alla andra som gör en bra match, backlinjen och målvakt, och alla gör kanon. Ja, det går väl inte att gå på semester på ett bättre sätt än så här. Nej, nu efter Falkenberg. Nej, nu ser det väl jäkligt gott. Alltså, vad tur inte vi gick efter Falkenberg. Det kan inte bli bättre, och kroppen är sliten och det ska bli helt fantastiskt att få vila en vecka. Jag sa till tidningen här att om Jimmy ger mig ett träningsprogram så kommer jag slänga ut den, för jag kommer inte träna den. Jag kan gå ut och gå och göra saker och ting, men jogga kommer jag inte få mig till, för jag har ont i kroppen, ont i fötter och lår och sånt. Så nu min kropp behöver vila. Och det tror jag han vet om också. Ja. Matchar då som sådan, hur är din syn på den? Nej, det är ju kanon alltså. Det är bara en sån sak att Adde skadar sig i morse och Gunnarsson kommer in där och gör ett kanonjobb. Det betyder att bredden på truppen är fantastiskt bra i år. Och alla i backlinjen och mittfält, och vi rullar ju så jäkla fin fotboll alltså. Det går fort och det är sidled och fram och tillbaks, och allt är kanon alltså. Så det är riktigt bra. Med andra ord, du går på den här korta ledigheten med ett leende på läpparna. Ja, absolut. Ett stort leende efter 3 mål här. Så det vänder fort i fotboll. Jag har inte gjort mål på några matcher. Helt plötsligt smäller man in 3 där. Så, och gjort 7 istället för 4 på våren. Så det är betydligt bättre. Men det viktigaste är nu att vi förlorar 4-0. Tappan fick en lite sämre målskillnad. Tar tillbaka den med 5-0 direkt hemma. 3 dagar senare mot Brage. Och bättre kan det inte bli. Vill man ligga i toppen så måste man ha bra målskillnad också. Om vi avrundar lite. Vad var det för... Vad heter det? Sån som du och hunden sjöng tidigare i veckan. Det var så här, jag hade tippat på Malmö där på hemma mot, ja, vilka mötte de? Jag kommer inte ihåg. Var det Kalmar de mötte? Kalmar mötte de, ja. Jag hade tippat på Malmö där, så var jag och min goa vän Ola Toivonen som hade lite lek hemma. Han filmade väl en katt där och jag filmade hunden där, så det var riktigt bra. Ja. Det var det. Vi körde lite show där, så det var kul. Blir du hemma och köra hoppa om vi älskar rödvitt? Ja, jag försökte dra igång den omklädningsrum, men det var lite stelt här inne, så det får bli nästa gång. Men det kan bli att hoppa lite hemma. Ja, det låter bra det. Bra. Tack.